när han var runt 2 år så gick han gärna in och hämtade tennisracket i garderoben och då stod vi på gatan och slog till varandra. Och Jesper älskar verkligen att spela tennis, så det är hans liv där i hos andra hem. Jag hade ju till viss del svårt att ta ut mig konditionsmässigt. Andningen var svår, ögonen, alltså jag såg inte bollen, det var bara näsan rann och ja, det var jobbigt liksom. När jag träffade Jesper, så jag kommer ihåg att han hade väldigt ledsen över att han inte kunde prestera fullt ut. Innan min behandling så var det som så att jag åkte utomlands till Holland och skulle spela en tennistävling. Och runt omkring var det massa skog och gräsplan. Jag hade svårt att andas, det bara rann i öronen och jag hade bara problem att spela matchen rent generellt. Så jag förlorade ganska stort och sen så jag hade stora problem. I Jespers fall var det viktigt att ta reda först på vilken typ av pollen han var allergisk mot. Och det visade sig att han var gräsallergisk. Med modern diagnostik från Thermo Fisher Scientific så kan vi sedan ta reda på om han har en äkta gräsallergi och inte en korsreaktivitet med andra pollen. Och det visade sig att han hade en äkta gräsallergi. Och det betyder att vi kunde börja behandla honom. Så att vi fick vård där och han fick så kallad allergivaccination ganska så snabbt där. Och det har hjälpt honom väldigt mycket idag. Så idag klarar han att träna mycket. Jag har 1 år kvar på min behandling med pollenallergi. Jag tänker att den ska inte sätta stopp på mina planer i framtiden. För jag ska bli tennisproffs.